Hejsan, hallå. Fan vad mörkt det är. Syns jag? Ja, jag syns. Just nu så är jag... Vad fan var det där? Just nu så är jag nere i Vätternpromenaden. Sa jag det? Ja, jag tror det. Ganska så nyligen. Igår. Den 12 december klockan 17 tror jag. Ja, men runt femtiden så begicks ett mord precis här, ungefär 20 meter härifrån. Det var en person som blev knivhuggen och han avled natten till den 13 december. Och jag tänkte att eftersom att jag bor här och går förbi här flera gånger i veckan så vill jag göra en vlogg om det här. Jag känner mig ganska skakig eftersom att jag bor här. Och jag går ju för fan här varenda vecka. Så att en tanke som jag har är att det kunde varit jag. Så att just nu så ska jag besöka den här mordplatsen som... Vänta lite. Jag tänkte att jag skulle besöka den här mordplatsen. Jag vet inte exakt precis vart det hände. Men jag vet på ett ungefär vart det hände, så... Jag tänkte att jag kan göra en vlogg om det här och låta er få följa med. Just nu så är klockan ungefär 9:30 på kvällen och det här mordet begicks ungefär vid femtiden igår. För ungefär ett dygn sedan. Och den här killen, han dog i natt. Jag känner mig lite skakig faktiskt. Men vet ni, jag ska ändå besöka den här platsen för att... kolla läget. Så att jag byter vinkel på kameran så får ni se det som jag ser. Ja, alltså exakt vart det hände vet jag inte. Men ungefär där borta. Vänta. Där ungefär. Ser ni? Att det är... Alltså där borta så är det någon som har ställt massa gravljus och sånt. Jag läste att det skulle ha hänt utanför bibblan. Vi tar en titt här utanför bibblan först innan vi går dit bort. Det var bara en vattenpöl, att jag tänkte fan. Jag tror först att det var en jävla blodpöl. Ja. Det kanske var här borta det hände. Ja. Fan. Alltså det står saker på gravljusen. Vad står det? Saknar dig. Du finns för evigt i mitt hjärta. Ja. Alltså det känns ju lite... Alltså... Det känns konstigt att stå här. Alltså den som blev mördad vet jag inte vem det var. Kände honom inte, men det känns ändå väldigt, alltså det känns ganska lustigt. Vad som hände, alltså jag har inte läst så mycket om mordet faktiskt. Det enda som jag vet är att det var någon kille. Jag tror att han var 18, jag är inte helt säker, som blev knivhuggen här igår vid femtiden och att han dog senare på natten. Det värsta är att, alltså, jag går här varenda dag nästan. Flera gånger i veckan så går jag förbi här. Alltså,
Jag känner mig inte säker som står här. Och ändå så har jag för fan gått här. Fan i flera år. Ja, alltså det kom en del folk precis dit bort till där jag stod, så jag gick därifrån. Men jag kommer länka en artikel om det här mordet i beskrivningen här nere, så får ni själva läsa om ni vill om vad som har hänt. Och vila i frid vill jag nog också säga. Och du som mördar den här personen, du kan dra åt helvete. Jävla idioter finns det för tiden.